Jo, välkommen till en ny video av Mario Party Superstars! Yay! Wow. Som ni hör så är Linkus med oss. Ja. Tare fick bytas ut. Ja. Han blev sjuk. Han var lite för dålig. han var lite för dålig för att köra spelet, så... Adrian, chocka från min karaktär, tack. Ja, men... Nej, men vad är jag? Du är gul! Då. Roman har varit gul. Ja, eller alltså jag vet inte vad han styr. Det kan vara lite svårt. Ja, jag vet. Japp. Woody Woods! Let's go! Vilket bra namn. Ja. Det här är en Woods. Video skriven i Sovjet. Ja, det är både en video och en livestream kan man ju säga. Jag tror jag kunde skippa mig plus. Sorry. Nej, vi måste ju visa tittarna den här fina grafiken. Ja, alltså, oj, det här oj, oj, oj. Det här spelet ser bra ut. Ja, faktiskt. Är det Ray Tracing? Ray Tracing. RTX on. Ja. Okej. Okay. Alltså, jag kan ju förlora hur mycket jag vill nu. Jag har vunnit en gång, liksom. Ja, du kan ge mig vinsten. Okej, nej, det tänker inte jag, men... nej, fick jag freaking 2. Fick du 10? Att vi fick dem också, så fick vi 2. Ja, i alla fall. Luigi är sist. Som vanligt. Ja. Du vet att Ellet på Luigi's caps står för winner? Ja, jo. Visste du det? Ja, jag hörde. Winner, va? Ja... Det är ju ganska nära. Har du vet hur den här målen funkar? Nej, ingen aning. De här skyltarna byts varje turn. Stjärnan är på samma ställe. Stjärnan. Ja. Du ser de där skyltarna. Ja, den här blå skylten. Ja. Ah, de okay. Ja, och sen alla happening spaces byter och alltså om du landar på happening spaces så byts det automatiskt. Du byter precis, du byter riktning på den du är framför. Ja, men det byts fortfarande varje turn. Ja. Även om man använder... Ja. Så jag behöver vinnast. Patch. Ja, just det, vi har bytt lite karaktärer nu, va? Ja. Viggs är Daisy. Ja, bara Viggs som bytte karaktärer. Ja, det är bara Viggs, ja. Ja, man kan ny med, så. Ja. Man kan också läsa våra namn. Det kan man också. Man har förmågan att läsa. Ja. Nej. Jag menar mitt namn i skriftform är typ omöjligt att uttala, men Gisson Jö. Ja, nu gick jag bara, men det var nog bra. Ja, det är bra. Gisson Jö. Okej. Men man uttalar det i JH på slutet. En sexa. Man får alla sex. Jag har just det då. Ja, precis innan shoppen. The Mario Brothers. The Mario Brothers. Det är en annan coin-mening så att det blir garanterat. Det bästa Nintendo-spelet är såklart Zelda Breath of the Wild. Vänta, vilken är det här? Det bästa Nintendo... Au. Nej, skojar. Ja, den här är ju... Det här är det bästa. Det är det bästa med det gamet faktiskt. Vad är jag? Är jag död? Jag antar det. Ja, du är död. Du dog första sekunden. Okej, så tips. Dö inte. Hur skjuter man? Okej. Oh shit, jag blir halala. Nej. Okej, jag vet inte vad jag gjorde. Yes! Jag sköt aldrig, annars skulle jag vända mig mot Gesson och så såg jag en stor kanonkula komma mot mig. Vänta, hinner jag se det? Jag såg det. Ja, då har Gesson roll med stjärnan. Jag måste hamna på happeningen. Ah. jag såg det på streamen. Det var en två år sedan. Det var en ganska sjuk snipe. Fukt. Tvåa. Nej, det blev precis att du gick förbi. Eller alltså, det skulle ju ändå inte göra så mycket för G som skulle ta det på den. Ja. Eller G som har en kjolkoll.
Ja, precis. Kom igen, fan. Okej. Alltså, jag har aldrig fått en stjärna ur en sån här. Nej, så jävla synd om dig. Nu fick jag ord. Oh, what's happening? Det där är inte så bra. Ja, just det, du... Just det, byter vi riktning. Ja. Vad vill jag göra här? Vill du riskera? Cursed. Nej, så du landar ju på en, du landar ju på en blå. Inte tog du det? Ja, det? Han vill väl ändra riktningen eller något, jag har ingen aning. Är det så vad vill han göra, ha det? Ja, just. Mario time! Mario time! Jag har aldrig sett Marios animation innan, tror jag inte. För ingen kör Mario. Ja, oh, det nej, blir det event. Inte bra. Event space. Japp, då ändras riktningen. Men det är bara för... typ han. Mig och dig. Och, nej, inte dig. Nej, eller, och... Det beror på vad du slår. Adden också. Ja. Om Gerson står väldigt ja, lågt. Ja, I guess. Så då ändras bara den här. Ja. Och sen kommer jag andas nu efter nästa. Ja. Och sen undrar jag om jag kan nå den. Okej. Slå inte högt nu bara. 7. Det var 4. Okej, bra. Var det en lucky space också? Det gillar jag. Finns det några bra skeleton key gates? Ja. Plunder chest. Ja, just det. Plunder chesten, ja. Och... Vänta, nej, Plunderchesten är inga skeleton key, dock. Är det inte? Nej. Nej, så där. Men det finns en till chance time och en till boo om man inte går, om man inte lyckas gå rätt väg annars. Ja, ja men... jag tänker så här, man vet aldrig när man behöver en skeleton key. Och så är det bra skydd mot Plunderchest när de... Ja, just jo, Plunderchest, det är ju... Det är väl den enda banan med Plunderchest. Eller den enda banan där du kan köpa en Plunder Chest ur en shop. Jag har aldrig sett Plunder Chest. Nej, men du kan få det. Det är ett special item på de andra. Okej. Okay. Men de finns betydligt mer här. Så det gör någonting som man måste liksom... The final countdown. Ja, copyright. Ja, precis. Ja, oh, just det. Man skulle... Så det här är typ... Ja. Vänta, man kan ju sparka bullshit. Folk. Ingen får sparka. Åh, oh, alltså Gerson, så går du att sparka. Åh, jag fick triple hit. Vänta, varför lever han alla? Åh, oh, shit! Oh my god. Alltså, vi är så jävla yes. Ass! Depth perceptionen är ju... Yes, let's go! Skills. Mario slog ner alla. Ja. Vänta, var det där typ Grudo Valley? Ser ju ut som det. Ja, typ. Det är där över bron. Vänta, vad behöver jag nu? Just det, du kan ju slå en double dice. Jo. Jag kan nå, men jag måste ha höga siffror. 5. Ja. Åh, oh, du kan alltså, det, ta det är värt det. Det är värt det. Det är en risk som är värd att gå för. Ta. Ja. Ja, det är redan kört. Oh my god. Och så går det precis förbi också den som skulle få göra så du kunde rulla höger. Jag ska se vars... Jag känns på att nästa stjärna kommer att hamna på. Här kommer jag att alltså slå väldigt lågt nu. Nå. Nej, skit också. Du är det motsatsen. Ja. Hmm. Japp, fusk. Ja. Synd att det ska fuskas så här tidigt. Ja, på turn 3. Okej, okay, bra där. Pick. Fast... Det är ju... Pilen pekar åt rätt håll för mig, fast... Inte riktigt.
Tänk. Han var fegis, han var fegis. Ja. Tyck det om du vill. Jag har 3 items nu. Mario time. Jabb här. Super Mario. Hej Linkus. Varför var just mig? Jag vet inte. Är Gab som skriver det? Vänta, ska man ta double dice här? Det kommer ju. Ja. Nu kör vi 2 10. Mm. Och sen ettan är då. Nej, 7. Jag tror inte det är nog. Den byter gå till vänster nästa. Och byter den varje turn? Ja. Ja. Ja, men då kanske... Alltså, det optimala här är ju... Om man slår en etta. Det är tror eller jag nolla, med. Det, ja, en nolla skulle vara ganska... Men en etta skulle vara ganska optimalt här. Men det blir det inte. Ja. Inte bara i space i alla fall. Mm. Yes! Jag vet inte om jag vill läsa upp det där meddelandet från Gab. Det känns lite... Kawaii uvu. Kawaii uvu. Lite sass. Okej, Gab. Det här är typ andra gången jag kör den. Oh shit, det här har jag aldrig kört. No cap. Jag har kört det i... Jag blir otroligt sällan. Originalt. Vad är det? Var det party... Vad var det? 4? Det är första mannen. Okej, kan ni låta mig ta det? Vänta, man tar hammaren. Jag har fått 0. Jag har legit inte fått en enda coin. Och det är inte fort. Vänta, vad händer man... Yes! Det är när alla bara landar på mig. 21 coins! 27! Jesus. Alltså, jag hade så tur där. Det var flera som bara landade på mig. Ja. Sass? Hacks? Ja, jag ska bara stänga av i botten. Aimbot i Mario Party? Hallå? Det var ju lite sjukt. Det är ju bra för det där pilbåg minigamet. 1 mot 3. Ja, fuck! Det såhär skruvar sig till. Ja. Ja, bra, ja. 50-60 stjärnan. Ja, men det är ändå stabilt. Ja, det är ändå stabilt. Jävligt stabilt faktiskt. Oh, alltså får du inte den högsta så är det ju lite noob faktiskt. Nej, va? Fan. Ja, det var väldigt nära. Fast ändå... Det skjuter ingen hare. Ingen tare, kan man tyvärr säga. XD! Det kan man säga. Vilken plats kom ens tare på? Han kom... Sist eller näst sist? Ja, vilken noob. Vilken noob. Ja, han måste ha kommit näst sist, tror jag, för han hade väl... 2 stjärnor. Eller Viggs fick ju en stjärna. Jag fick ingen så. Jo, du fick väl en... Ja, men vi pratade om förra. Jaha, okej. Ja. Ah, alltså, om du skulle få 2 10 där, jag skulle bara... ja, jag vet inte vad jag skulle... Just det, man kan ju gå dit. Men frågan, vad är det som är värt här? En mushroom. Vad är planen? Jag garanterar. Alltså, nej, det är inte bra i början. Vad får man i en plunderchest? Plunderchest, då får du välja en person. Så tar den ett random item från den personen. Oh, fast det är inte så bra eller? Det var alltså... om den bara har ett item så är det garanterat. Jo. Men det är därför folk typ köper skeleton keys bara för att ha något som... minskar riskerna för att de tar en typ golden pipes. Ja, jo. Ja, just det. Om man har en golden pipe så är det lite yikes där. Faktiskt. Ja, om, man blir, exakt. Om den blir tagen. Nej, så landar du precis! Nej. Alltså, vad är det där? Det var därför jag köpte en mushroom. Ja, jag menar... För att jag visste det här, att det skulle hända. Det där är så himla tur. Det var ju planerat, va?
Ja. Eller så här, eftersom att jag använde double dice så gav jag mig själv den chansen att ha den turen. Mm. Mm. Grattis, Adam. Great deck victory, eller? Ja, exakt. Det här är... Och så här är... Det är innan man har... Vad ska jag göra? Du ska välja en av frukterna. Jaha, jag vill ta bland annat. Ja, du får slå bakåt nu. Oh, what? Reverse dice fruit. Det finns ett till sånt där trä lite innan som är bra. Men nu fick du dåligt. Nej. Vad ledsen Marius såg ut han var. Fast det var bara bra, eller får jag inte tre coins? Nej. Eller får jag? Jo, det får jag. Okej, det där var typ bra. Profit. Det var bra. Visste du inte om det? Nej. Det brukar inte vara så att om man hamnar på ett ställe och sen så går man typ bakåt eller framåt eller någonting. Ja, men i det här spelet så är det så. Ja. Det brukar oftast inte vara så att man liksom får... Jag tror att till exempel i Mario Party 10 så är det inte så. Då... We party man kommer... är det inte så. Alltså, GESA kommer börja med en stor ledning av två stjärnor i turn 5. Ja, nej, det har mot mig. Det man ska göra är att man ska cornera. Det ska typ stå två som så att han kan gå åt något håll. Och så kan den hoppa i mitten. Så alltså, det här är min helt omöjligt. Ja, det är faktiskt omöjligt. Så, för att om man står på varsin sida och tunnan och bara ground pound om och igen. Så kommer de inte komma förbi. Ja, precis. Mm. Du till och med plattas till mig. Så. Vänta. Hur många spaces är det till det? Bara 59. Till stjärnan då. Och en... Jag vet inte. Vänta, hamnar på bank. Det skulle ju vara... Ja, bra. Ja, du fick noll. Wow. Noll coins. Grattis. Jag fick mer av att gå bakåt ett steg. Jag tror jag vet. Ja, använder champkarl nu. Ja, det låter ganska smart. Alltså, du vet... Bara ta svampen. Ja, det skulle vara dumt, för då garanterar du dig själva två stjärnor. Jag funderar. Ja, visst. Visst, jag tar absolut inte svampen. Det vore ganska dumt. Jag funderar om det är... Alltså, jag fattar vad du tänker nu, Gesson. Jag tror att jag gör så här. Ja, det där är smått. Och kunde man lägga den på sig själv? Ja. Eller... Det är sjukt. Han kommer dock fort... Eller jag vet inte vad det gör. Nej, ja. jag stalar och får typ mer resurser. Så ta nyckeln eller? Ja, ta nyckeln bara... Ta nyckeln. Ja, alltså om du inte tar nyckeln så... Ja. Bra. Vad är Guds efternamn? Vad tror ni? Andersson. Biden. Dimma. Dimma. Vad var det för fråga? Fråga, vad är Guds efternamn? Ja, men varför frågar du? Sovjetunionen frågade. Jaha, jag ser inte ens det. Okej. För att refresha pagen. Nej, jag ser inte... Det var ganska det länge sedan. Ja, jo, där uppe såg jag. Oh. Jag tänkte Let's aldrig go. Lämna streamen så. Men jag tror att jag har lämnat streamen. Men du hamnar på Versus nu. Nej, en jämte. Ooh, ska du stjäla något? Du kan ju göra det. Nej, jag kan det! Nej. Vänta, vad gör du? Kolla nu. Nej, för kolla här. Det här är Gesols plan. Han vill att jag ska ta den, så vad Vix tar från... Vänta, vad är Vix?
Alltså min, om jag bara tar den här stjärnan nu, det enda som kommer hända är att Viggs kommer ta den från mig. Ja, det är faktiskt för det är sant. Den, det är den enda stjärnan på brädet. Samtidigt, så du kan ju förlora alla dina coins typ, om du har lite otur så. Ja, men nej. Jag tar från Mr. Gesson. Om jag skulle vinna nästa minigame så skulle jag också kunna ta en stjärna. Ja, men ni, då kommer ni bara ta från varandra. Du kommer inte ta från mig. Okej, du får inte låta dig vinna. Oh, let's go. Så länge Gesson inte vinner nu så kan han råka gå förbi stjärnan. Okej, vi måste... Fast, Linkus, nu får ju inte du en stjärna. Ja, men den skulle ändå bli tagen av Viggs. Nej, Adrian får inte vinna. Eller Adrian, så jag vet inte varför jag skulle vilja slösa 50 coins om min stjärna ändå skulle... Dungeon Dash, okej. Okay. Borde jag typ förlora här nu? Dungeon Dead. Men det är bara spåkar man ju. Oh shit, hur gör man? Hur gör man Dungeon Dead? Drones. Ah, ja. Okej, okay, men throwa. Alltså det här är jag inte bra på. Annars får ju Gesson en... Okej. Okay. Alltså det är ju sant. Ska jag throwa? Jag tycker det. Fast då kan inte jag ske. Alltså, jag behöver ju coinsen. Vi kommer förlora ändå, så... Nej. Det blev inte jag slagen. Go, Adrian. Go. Yeah, we go, yeah. Så står du. Jag vet inte vad chans. De kommer typ gå om oss nu. Ah, shit. Släpp. Jag tror. Yes. Nej. Bra. Jag gillar alltså, tyvärr, också att du inte, jag gillar också att du throwade inte förrän i slutet bara för att håna honom. Okej, det var lite elakt, men alltså, Vix, det där är ändå en ganska Adrian, välförtjänt victory. Du vet att om du hade gjort det där så hade du i slutet av det här haft en stjärna. Nu har inte du en stjärna. Du kommer inte ha en stjärna i slutet av det här. Du stabbade för dig själv. Ja, men Viggs hade tagit den ändå sen. Ja, det är sant. Nej. För Viggs är före dig, Adrian. Okej, men han har tagit den nästa runda. Så. Du kan inte Gesson få en stjärna. Du stabbade för dig själv, Adrian. Vad håller du på med? Du throwar. Det där var jättekorkat. Vänta, det var korkat. Ja! Du kunde bara tagit Viggs stjärna. Din fucking idiot, Adrian! Så jävla korkad! Oh my god! Ja, men... Ja, shit happens. Alltså, det är ändå positivt för mig och Viggs. Ja, jo, det är det ju faktiskt. Nu får du bara slå lite för högt. Slå förbi stjärnan, du vet. Det är inte fel av coins heller, va? Fast Linkus lär vinna coinstaren om den nu finns. Ja, jag har aldrig haft 3 digits, tror jag. Eller, jo, jag har haft den någon gång. Har du säkert visst haft? Jag kommer bara inte ihåg det så. Nej. Det är inte ofta jag har mycket coins dock. Det brukar vara Viggs som är såhär svinerik. Ja. Mm. Och du har inte råd. Alltså det var ändå... Nej, det var det inte. Jo, för det var en mindre stjärna i omlopp. Du hade haft en stjärna i slutet av det här. Ja, och du hade ledigt. Typ. Jag hade haft lika många stjärnor. Ja, jo, men vi har fortfarande lika många stjärnor. Så... Triple dice. Tänk om jag vinner över det på en stjärna sen liksom. Som förra gången. Ja. Fast då kommer det här. Då hade du Adrian, det du inte förstår är att i den här situationen så hade du gått fram här och tagit min stjärna. Det spelar ingen roll för mig, du fick ingen stjärna, varför klagar jag?
Ja, hur? Du bara sabbar för dig själv. Varför är jag arg på dig? Maker ingen sens. Nej, du sabbar för dig själv. Du är en idiot. Ja, alltså. Eller, jag tror ändå det här kan bli bra. Nej, det var bara dåligt. Jag tänkte att den här banan var den man kunde ta. Jag glömde bort att jag blandade ihop den här Horrorland. För jag tänkte så här, nu ska jag samla ut i 150 coins för att ta alla stjärnor. Men det är fel bana. Nej, Adrian, du sabbade bara för dig själv. Vi får se. Alltså, ingen kommer få den här stjärnan på åratal nu. Du kunde haft en stjärna nu. Ja. Nej. Men du har noll. I sjunde rundan av Mario Party. Jag tror inte det har gjort helt mycket. Nu ska jag blunda och trycka. Ja. Stabilt. Alltså, den där, jag kan inte timingen på det. Så jag bara tänker, ja, det var bättre att blunda och bara hoppas på det bästa. Jag hoppas Tare ser det här. Varför det? Jag vill höra din och Tares konversation om det här. Och jag måste ta det. Oh my god, det hade varit roligt. Han kommer ju på se det. Ja. Ja, nu ska jag gabb. Hej pojkar. Hej pojke. Jag är lite sur just nu, så prata inte med mig. Han så kallar fjumar. Han fumar rejält, alltså. Ja. Av Adrians bra, ändå smarta val. Jag menar big brain strats. Va? Oh my god! Vänta, varför är jag helt plötsligt... Varför kan jag helt plötsligt det? Senaste gången så ramlade jag ner varannan sekund. Hacks. Ah, shit. Ja, jag måste ha satt på min aimbot. Okej, jag dör alltså bara för... Okej, jag ska inte säga något. Finns det längre vägar och kortare vägar, eller? Ja. Ja, jag tror jag tog du två långa. Du valde den långa. Ja. Oh my, alltså jag har aldrig klarat den där innan. Men när man väl börjar ramla ner en gång, det är då det börjar gå åt skogen, tycker jag. Ja, precis. Då börjar man ramla ner bara om och om igen. Jesus, använd tjockkoll. Jag tänker faktiskt göra det. Ja, tack. Alltså, det är för vår allas bästa. Blaj. Varför kollar jag nu för? Toadet blir påhoppad. Kul. Ja, den kom ännu längre bort typ. Alltså... Nej, inte riktigt som en... lite kortare blir det. Oh, vad ska du göra med det? Jag tror han ska typ försöka gå för något så att han får mer pengar på något sätt. Inte bara jag har legit inget att förlora. Det här är bara bra. Ingen revolution. Det här är bara positivt. Ja, revolution var nice. Nej, ingen. Okej, tur är att det är full. Vad betyder det? Är det kommunism? Nej, vi byter platser. Jag kanske kan gå förbi. Nej, vänta, kan jag få byta längre fram? Ja, nej, det var inte. Kom igen. Let's go. Let's go. Nej, jag skippar ju shoppen nu. Ja, gör det. Bra. Eller vänta, det är en till shop precis framför mig dock, så... Ja. Vänta, jag skippar också att betala skatt, så det... Och Luigi är en taxi bader, precis. Du, tur för dig, det finns ingen förmögenhetsskatt, det finns bara vanlig skatt. I det här skitspelet. Och det gör inte stor skillnad för dig. Ja, det är så nice att jag inte behöver betala mer skatt för jag är rik. Snälla, Renkus, hamna på min blå. Alltså, Jason, du får inte hamna i en position där du kan stjäla en stjärna, för då är jag körd. Och jag vet, alltså...
Ja, bra, du vet. Vi får inte alltså, jag är inte ens sur på dig, för alltså, det slutar egentligen bara i att jag hade typ några fler coins. Okej, okay, GSA, nu vinner vi det. Ja. Du bara sabbar för dig själv. Det är bara du som är en idiot. Alltså, jag tror inte det. Den här jag har aldrig kört också. Det är vi igen nu. Alltså, vad ska man göra? Man ska... Man kör för att... Ja. Typ åka snabbare. Och sen i kurvorna så... Ja, precis. What? Precis. Den ska båda breaka, eller? Ja, alltså om... Eller en kan göra det. Men alltså om man kör för fort så ramlar man av. Men när trycker, kör när, ja, men när ska vi trycka på A då? Eller ska man, man ska vara mashade så snabbt som man kan. Ja. Ja, och sen på kurvan kan man trycka på B lite grann. Ja, gissade du så... Ja. Nej, okay. Jag var Peach. Jag tryckte. Oh, vänta, kör jag med... Oh, jag körde med Viggs. Jag tror jag körde med Getson. Oh shit, Viggs. Nu kör vi lite snabbt. Det känns ganska svårt. Oh. Vi kanske inte ska... Nej, sakta ner, sakta. Ja, nu sakta vi ner. Nej, vi flög av. Okej, okay, okej. Okay. Bara kör. Ja. Men hur länge stannar man? Du trycker på bara. Du trycker på. Vänta. Man ska bara trycka lite grann. Vänta, kolla hur länge vi har stannat. Eller, oh, man respawnar aldrig. Oh, jag trodde att det var så här den första i mål, men... Vi hade väl vunnit oavsett det här, eller? Ja. Ja, om vi inte hade ramlat ner också, det var därför jag ville vara jätteförsiktig. Åh, är det så? Ja. Det är ju skumt. Jag tycker att det där skulle vara bättre om man så här blir respawnad och det var först i mål. Ja, men Gerson där carryade det en gång, så nu är vi kvitt. Okej. Okay. Om jag inte hade bromsat hade vi ramlat ner och dött. Så jag vill inte höra ett skit om din carry. Ding ding. Okej, okay, behöver inte ta. Ja, det är lugnt, så vet unionen där. Jag förstår. Alltså, jag är för rik. Så vi har kring ett Fortnite-game. Så. Fortnite? Ja, det är inte kommit igen. Fortnite? Visste ni att Fortnite betyder 14 dagar också? Eller 2 veckor. Fun fact. Ja, det är sant. Ja, man kan säga a Fortnite. De menar man 2 veckor. Själv brukar jag säga fjortsnatt. Ja. Nu blir det svenska ordet. Eller namnet för Fortnite. Säkert. Det borde vara. Alltså Linkus, du får inte ta en stjärna. Eller... Nej, det har jag inte tänkt att göra, verkligen inte. För då leder du. Ja. Så kan vi ta det. Jag vet. Det går inte. Men för nu, jag kommer slå förbi stjärnan nu. Ja, men det är för att skylten är på fel håll. Ja, etta. Trevligt. Nob. Ja, jo. Jag kommer nog vara noob. Nå den längst bort, då är du pro. Så det här är svårt. Tryck nu, nej. Oh my god! Oh, what the f... Alltså varje gång det händer, jag flippar ut. Jag gör en backflip. Det där var sjukt. Ja, det var andra gången jag... Luigi! Så det jag vill slå nu är en... 1, 2 eller 3. Men det är ändå ganska enkelt, det är bara att få en tvåa här. Ja, det är bara timer. Man kan inte tajma det här spelet, det bestäms precis när du... När du trycker på DICE-knappen i menyn så bestäms det. Vad hamnar jag nu? Jag undrar om jag ska använda triple DICE nästa. Jag tror att det är värt det. Jag bara köper en triple dice. Jag menar, du har ju pengar så. Ja, jag är för rik. Make ingen sense, men ja. Ja, jag tappar min förmögenhet. Åh nej, bara 83 coins. Nej, nu ska ni ju möta mig här.
Ja, vi kan inte låta han ha 93. Ja, tackle takedown, jag älskar mina gamet. Okej, okay, jag har bara kört den här en gång själv, kan jag bara för att testa. Okej, okay, så man springer. Okej. Okay. Okej, okay, vi är redo. Ja. Så kan ni bara typ slå still. What? Jag hade visst bara 3 dashes, jag trodde att man kunde dasha i all oändlighet. Ja, nej, du har bara 3. Så jag bara stod där i hörnet. Det här spelet bestör vänskap, skriver Sovjet. Ja, typ sant. Men det är Sovjet i det ölkorv? Jag vet inte. Det känns som det, men man vet aldrig. Ölkorv in disguise. Ja. Daisy! Det finns ju en liten... Chansen finns. Ja. 3-9. Ja, det där var... Där gick det inte längre. Nej. Det skett sig. Alltså, du slår ju jättelångt från här. Wow. Det var otroligt ass. Jag tror han hamnade på också till. Det gjorde du på riktigt. Nej, en förbi. Ja, jag kan ju också ha bättre, jag har ju också en chans att... Men Adrian har ju bäst tillfälle att använda sin triple dice. Ja, det är faktiskt sant. Om inte Gesson tar den. Men det är ganska liten... Ja. Sannolikhet. Nu måste det vara 10. Ja, en 10! Ja, vänta, en 10. En tia. Nej. Usch. Ja, det där var lite... Vänta, hamnar du såhär på event? Nej, det gör det. Vänta, du hamnade på happening. Oh, det gör du, tror du. Jag tror han gör det. Eller? Nej, jag tror inte. Nej, jag menar den happeningen. Nej, kanske inte. Ja, vi får se. Det känns som han kommer på den innan. Då blir det ju troligtvis han som får den. Oh, en custom dice block. Ah, en ifrån. Okay. Ja, Mario time. Nu kör vi. Kom igen, låga siffror här. Låga siffror. Eller... siffror. Nu kör vi. Kan få ett eller två. Ah. Nej. Kom igen, låga tal. Ah. Nej. Ja, du måste slå 9 eller 10. 9 eller 10. Ja, jag är ändå närmast. Är det på event spaces? Jo, jag tror det. Eller? Oh, vänta. Han kanske går förbi det. Jo, han hamnar på öppen. Han hamnar på event spaces. Alltså varför kan man inte kolla på mappen under tiden? Det man borde kunna göra det själv. Vi borde kunna kolla på mappen bara. Alla borde bara kunna ha tillgång till mappen at all times online. Ja. Nu får du bara gissa rätt. Det är allt, den till vänster är alltid bättre än dice. Nej. Ta den. Kommer du ta höger va? Nej, jag ska göra Dyson. Oh, nice! Det är vänta. Random! Men Gesan hade ju rätt. Det var... Vänta, får jag stjärnan? Ja. Mm-hmm. Gå ner. Så här, det är random egentligen. Men man kan reagera på det. Ja, så... Jag gjorde rätt, och du gjorde fel, Adrian. Men det spelar ingen roll. Oj, det blev en kor. Men ser du, det här var ändå ett bra val av mig då att liksom... Du hade haft en till stjärna. Ja, fast jag hade inte haft råd med den stjärnan. Jag hade haft 45 coins. Ser ni vad jag ser? Jag står... Alltså, jag kommer använda min triple dice ändå, så ni vet. Ja, 100%. Man throwar om man inte gör det. Ja, alltså tänk så slår jag detta då va. Ja, precis. Ja, det är en throw. Okej, nu får vi se. Får jag... Alltså, du är ju feg som du gör. Oh my god. Feg. Ja. Oh. Hörrni, är det okej om jag går på toa? Ja. Eller det är minigame, ja. Men ni kan inte starta utan mig. Det blir så, alltså efter ett tag så startas det automatiskt dock. Så länge du inte ramlar av. Ja, ramlar inte av. Ramlar inte. Ja, okej. Okay. Jag är med.
Ja, men då har vi en fråga. Om du måste gilla någon, vem skulle det vara? Putin eller Trump? Det är en bra fråga faktiskt. Nej, eller Joe Biden väljer jag. Jag måste nog välja Joe faktiskt. Vill jag sabba för någon här? Nej, vänta, nej, jag sabbar inte. För, eller ja, fem. Ja, fem. Viggs kan väl inte ens komma fram till den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej, han kan inte komma fram till den. Så om jag byter nu på hållet, då kommer nästa turn där han inte ens kan komma fram till den, han kommer vara den rätt. Då kommer han inte kunna få den. Så jag gör det faktiskt. Ja, så är det som jag tänkte. Typ den första gången någonsin någon använder den där molen. Ja, då får jag hoppas att jag får låg siffra. Vi kör en till triple dice. Du är inte rik nu längre. Nej, jag har spenderat 20 coins på triple dice och 20 coins på... Tillbaka! Ja, du hann faktiskt. Ja, jag sabbade för Viggs genom att köpa molesaken. Ah, bra jobbat. Oh yes! Yeah! Vänta, vilken är det? Oh my god, jag har längtat efter den här. Åh, nej. Varför kan den inte vara lite när Taro var minst? Om jag inte vinner nu så är jag en embarrassment. Ja, men det är den då. Är min först? Ja, shit. Får sätta sig på en annan plats. Mitt rekord är 63 meter. Eller nej, 65 menar. Jag vet inte, 50 någonting, jag kommer inte ihåg. Nej, jag kommer ju långt ifrån det nu. Men jag slog mitt rekord där. Ja. Vänta. Oh my god. Nej. Det där är, enligt mig, det bästa minigamet i spelet. Ja. Verkligen. För det är 100% win rate. Alltså. Jag vet inte hur man ska slå dig på det. Bra, har du någon sån här kontroll med turbo på, eller? Ja, nej, men det, jag tror att det går i släkten, för min lillebror är ännu bättre på Masha. Jag körde med han, och han var bara, han... Det är, alltså, när, jag fattar inte hur han gör. Det är någon gen. Vänta, var hamnar stjärnan? Den är typ... Den är på samma ställe. Eller nej, den är inte alls. Den är ett steg bakom dig. Alltså, hade du tagit svampen så hade du kunnat ta den. Eller vänta, nej, jag såg fel. Det var fel prinsessa. Ja. Och det var därför jag använde molesaken nu, för då kommer man inte kunna få den nästa turn. Ah, ej, det där är ju... Ja, 100 IQ, nej, 200 IQ play. Den kom inte dit. Nej. Och Kesa står där precis jämte stjärnan. Jag har en Finns det inget item så här? De borde lägga till ett item där man får gå bakåt. Ja. Ja, det var det hoppas sånt. Jag tror att det faktiskt skulle vara intressant. Men det måste vara ganska rare typ, känns det som. Ja. Men det finns ju vissa items som är skitrare. Så här hidden block card. Och ja, två stjärnor card. Finns. Mm. Får man nämna konstnärer från Österrike? Undrar Sovjetunionen. Alltså. Nämna. Får man väl. Ja. Ja, just det, bara den andra spåret där. Mario time! 37! Haha! 1, 5,
Ja. Oh, vänta, är det här värt det? Det var som ett A-skatt, men du går förbi Boo. Absolut inte värt. Går förbi Boo? Ja, nej, för mig är det inte värt det nu. Boo. Eller vad är det ens? Nej, jag går inte förbi någonting, eller? Eller har ju jag går förbi Boo uppe. Ja, nej, det är inte värt det. Kan jag inte gå förbi Boo? Jo, men jag... Alltså... Jag skulle lätt tagit det. Ja, lätt! Men grejen att, kolla, jag har ju inte 50 coins. Ja, men du kan ju ta coins. Ja, men jag kan ta Lucky Space. Ja, kolla, 10 coins. Ja. Du fick ett till custom dice block. Ja, men nu ska jag börja använda mina items. Nu kan jag vinna både mina games. Vad vill jag göra? Vänner. Gessa, du får bestämma. Jag tycker du kan köra, du kan... Nej, jag bara slår normalt. Ja, ni kan du. Du skulle kunna använda ditt triple dive, du hade haft en chans att ta en stjärna. Men jag kan bara göra det nästa turn. Nej. Eller vänta, just det, nästa turn går inte. Ja, det var ju lite dumt, men skit ja, i det. Ja, det var det. För annars skulle jag bara, om jag inte nådde så kunde jag gått upp mot Skeleton Key Doran. I suppose. Gol, gol, gol. Nej. Okej, bättre... Bumper balls. Nej, vänta, nej, det här är helt fel. Jag tänkte på den här... Då dog vi alla direkt. Jo. Alla dog. Tänk om det ändå nu. Åh, oh, shit. Sluta nu. Nej, dog du. Ja, jag är inte bra på det här. Jag tror att det var bra. Men ni care. Oh, det är okej, Adrian. Klarar jag nu. Nej! Oh. What? Jag försökte hoppa upp till ledgen där. Men... Ja, det var lite lag där för mig. Ja, med. Så... Jag såg inte skärmen. Jag kollar bort från skärmen. Jag fick strömma bort, tyvärr. Ja. Fast okej, han har ändå ingen skär. Yikes. Schysst. Nej. Det här var ingen bra. Eller jo, det var visst bra. Eller jag vet inte. Vad bra. Daisy! Oh, vad ska jag göra nu? Ja, ingen får ju den här stjärnan på några år. Sök jo, det kan han visst. Jo, om man slår lågt Rix, det finns en strategi här. Vänta, säg inget. Alltså, jag vet inte... Jag tänker inte säga det rakt ut, det är tvärt att det kommer. Alltså, tänk om man får högre siffror nästan. Nej, jag chansar på att han får lågre siffror. Ja, jag vet vad jag har gjort. Vänta. Finns det något sätt? Nej, för långt typ. Jag tycker det här är superlätt. Ja. Slå en 4 här bara. Ja, precis. Nej, slå en 10 är bra, då får man ju... bra. Nej, en 4 är det bästa. Kommer man ju långt. Ja, precis. En 1 är väl ändå bättre för att vara full. Ja, nej, en 3. Jag menar en 3. Jag tyckte det där var självklart. För du går ju före honom, oavsett. Ja, och du har triple dice. Och du har triple dice. Och en custom nu, så nu har du garanterat stjärna nästa gång. Nej, om man får... Fast du går först. Ja, inte om han hamnar på happening space, för då har du till item block, du har ett till custom för att stala en gång till. Så du är fine. Du har den där, om inte... Nej, du har den där. Vänta, du kan inte sabotera för mig också. Jag? Jo, om du hamnar på... Nej, men jag kommer inte gå dit. Jag hade tänkt gå mot... Jag vet. Vänta, hamnar du på banken? Jag har 7. 1, 2, 3. Ja, det är det.
Åh, det här var svårt. Optimalt. Oh shit. Det där var optimalt. Det där var väldigt optimalt, för då får du råd med att stjäla en stjärna också. Så. Yep. Det var inte så bra. Få en etta. Alltså, du har ett custom dice block. Ja. Snart men är det värt det? För att hindra så att han kanske inte har... Eller jo, vänta. Ja, det är sant, det är sant, det är sant. Det är ju ett Bowser space framför mig också. Så jag ser ingen anledning att inte göra det. Att använda items är bra, man får bonus star för också. Sant, sant. Och är du fucking seriös? Ja. Bra. Alltså, jag har ju custom, jag kan ju bara stala. Ja, men då låter jag bara inte det vinna minigames. Ja. Sure. Nice, nice. Okej, okay. Okay, alltså, måste... Gesa får inte vinna. Precis. Jag kan vinna dock. Nej. Nej. Eller alltså, hellre du en Link, eller hellre du en Gesson, men... Kan vi alla gå på Gesson? Vad är han ens? Alltså, guys! Jag kommer inte alltså, gå på honom. Jag blir bara targetad, det här är inget kul! Ja, men vi måste ju göra. Okej, okay, de som teamar med mig snor jag inte skär av. Viggs, jag snor inte av dig. Viggs? Viggs sa en tog dig! Vad är det här för minigame? Oh my god, vad gjorde jag? Viggs! Skitsamma. Ohoho! Kommunism, kom igen. Lite jävla, oh my god. Quote, det här kan quotas ganska rejält faktiskt. Kommunism, kommunism, kom igen. Alltså det blir ju inte för alla delar inte, men två i alla fall. Ja, det är ju bättre för oss också. Hellre att två får en sju. Ja. Och alltså en VM i det där spelet är basically omöjligt att köra om man inte throwar det själv. Ja. Jag bara slår vanligt. Hej, Tare i chatten. Han skrev jag. Ja. Vilka människor säger jag i chatten? Ja, jo. De tre som sa jag. Det är de. Pokepommel, Pokepommel. Nej. Pokepommel är det näst bästa minigamet. Håll klappen. Ja, det här vänta, vilken är min nu? Drop cage. Ja, så du ska vänta till det bästa tillfället. Jaha, men de bara ett tillfälle. Ja. Okay. Så, med mest Goombas i. Fast under den där practicen, det kom inte en enda gold Goomba in i min cage någonsin. Så det är ju lite kul. Snälla. Ja, alltså, gold Goomba. Alltså, det... Gold-gubbar gick aldrig in i min... Någonsin. Jag fick två. Yes! Ah, shit. Så ni delar på dem, va? Nej, vi får 10 var. Aj, aj. Okej, men Gerson har fortfarande hållat. Det gör inget. Okej, men Gerson kan ju bara stala den där, men han får inte vinna nästa. Ja, alltså... Kan någon komma på ett VS-space? Så... Jag kan! Ja. Åh oh, nej, den var så slutet. Eller okay, ja, nej, det är lite dumt. Jag ska se om jag ska ta. Ta vanliga, annars är du fegis. Ska jag ta triple eller ska jag? Ja, 5. Alltså, Triple Die har ju en teoretisk chans att misslyckas. Ja, då är det bara ge upp. Det är sant, men... Ja, men alltså, om du får 2 ettor, då, ja, då tycker jag synd om det. Ja, okej, klar. Där fick... Wow. Sheesh.
Ja, det borde räcka. Ja, det kan räcka faktiskt. Så Viggs, nu vill du inte att Gesson ska få 50 coins, va? Tänk om en viss person hade fått 50 coins. För då skulle... 50 coins som man kan sno av en viss person. Så att alla ska ha lika många. Så här, nej. Ej, för alla bara sabbar för mig och för sig själva. Det är helt jävla galet. Alltså, jag tror fortfarande inte jag sabbat för mig själv hittills. Jo, det har du. Du sabbade för dig själv. Du hade haft två stjärnor. Nej, alltså, jag menar... Jo. Jag ligger ändå bra till. Nej. Hade det inte varit bättre att ha två än en? Alltså, jo, men då har jag inte haft några coins, eller? Ja, men coins är helt värdelösa om du tar stars. Ja, alltså, jo. Jag har ju bara hoardat massa coins. Troligtvis hade jag inte kunnat köpa en annan stjärna. Jag tycker fortfarande att det var ett dåligt beslut. Även om det inte påverkade mig så mycket. Blir det två eller detta? Det blir bra content. En tvåa, okej. Okay. Dags för versus. Igen. Vänta. Du kan ju förlora alla coins här nu. Ja, han kan vaska ännu mer coins, men det är ändå ganska värt det. Ja, jo. Det är ju hans enda chans. Nice. Okej, okay, okej. Okay. Alltså vad som än händer så har jag fortfarande 62 coins kvar, så... Vi håller väl kvar vid vårat... Jag vet inte faktiskt längre, för det skulle varit nice om Gesson tog en stjärna. Nej, jag tror inte alltså, det är sant. Alltså vi kan inte ens påverka det nu, så... Nej, man får bara göra sitt egen bästa. Jag önskar att det blev det andra. Alltså jag glömde helt bort att Viggs skulle få en stjärna, så jag borde faktiskt inte ha teamat mot Gesson. Oh my god, jag ramlade ner. Kan någon vänta på mig? Ja, jag väntar. Ja, det är lite läge. Jo, det kan man säga. Aj. Nej, det är ingen bra. Shit on! Okej. Okay. Så sämst! Vad? Ja, men det var ändå enligt planen. Nej, men alltså jag ser inte det som något negativt. Alltså egentligen inte. Det blir bara jämnare. Eller alltså, ja, alla får lika många. Om man inte tar den från mig då, men... Det är klart att, precis, det är klart att det är ett negativt liksom. Ja. Åh, just det, jag hade gått förbi den här. Åh, jag trodde jag stod typ här. Jag trodde jag stod längre bak. Stjärnan ligger precis bakom mig. Tänkte du chanstimpa, eller? Nej, alltså, jag vet inte, nej, men stjärnan var precis bakom mig. Jaha. Men det, alltså, då tar jag i alla fall inte gissa för mig, så jag antar att det är väl positivt. Shit on är mobbning, skriver så att det är ändå sant. Ja, gissan har mobbat så många den här rundan, alltså. Ja, i så fall, ja. Det där tar man ändå. We updated. Vänta, vad landade jag på? Hur mycket nummer hade jag kvar? Kom någon ihåg? Mm. Jag vet inte. Vad slog jag? Vad slog 16, jag? 16. Slog jag 16? Eller var 15 kvar, tror jag. Vänta, jag kan se på streamen här. Ja, det var 15. Ja, så 15 utan 13, 12. Eller så här, du kan ju så här, eller ju för sig, du ska ju bestämma vad du ska köpa här, okej. Okay. Du måste köpa Golden Pipe eller? Ja. Men ingen sens att inte köpa Golden Pipe. Det där är så optimalt där jag landar, om jag räknade rätt. Jag menar, det står ju... Du ska inte behöva räkna. Warped. Nice. Går man åt rätt håll också. Alltså, varför kör Linkus 300 IQ play varje runda? Alltså. Vad ska man göra på midnatt, skrev ju Sovjetunionen.
Alltså, det är ju lite för sent. Det har, ja, det har varit midnatt. Så. Ja, vänta. Ja, det är den här som är omöjlig, va? Ja. Vänta, så att vilken... Vänta, jag kan inte den här. Så vänta, man hoppar. Jag kommer lite dit förlora på den här. Skratta inte åt mig då. Nej, nej, nej. Man ska vara synkad, va? Ja. Jag tror att det är bäst. Så är det bäst att hoppa samtidigt. Ja, jag tror det. Alltså han måste missa för att vi ska kunna... Ja. Det är legit omöjligt. Jo. Bruh. Bruh moment. Jo. Alltså jag vill se någon som faktiskt vinner på den där. Jag menar, jag, det ja, men jag menar alltså vinner som team. Ja. Jag tror att det är omöjligt faktiskt. Det känns som det. Jo, det gör det faktiskt. Jag tror, kan gå. Jag tror att du kan hamna på banken. För att det gör så mycket, men... Tyskland borde vinna tredje världskriget för tredje gången gilt. Det var ju en det var definitely a take. Det var inte jag som sa det, det var i chatten det stod. Ja, visst. Jo, precis. Vi förstod det. Jag vet inte vem men du jag sa det med passionen då, det får man erkänna. Ja. Jag vet vem jag skulle tagit ifrån. Ja, jag vet också vem jag hade tagit ifrån. Ja. Men det är, ganska obvious. Japp. Det där är precis... Ja, för att, alltså, du... Jag har en golden pipe och kan ta en stjärna. Ah, just det. Adrian, hade du bara tagit från Viggs helt... Ja, alltså, jag hade det. Var Viggs mer, har mer stjärnor där det står uppe, så han ja, måste precis, ju ha... Ju... Han måste ju leda. Nej, men om jag hade tänkt efter så hade jag nog kommit till samma slutsats, men... Ja... Du borde köpa golden pipe. Eller det var på... Alltså, ja. Köp en golden pipe och sen köp en annan plunderchest och ta en golden pipe. Eller men ingen är nära plunderchest, tror jag. Nej. Om man inte får den item space då, men det är en väldigt liten sannolikhet. Det stämmer ju faktiskt. Jag gillar ändå att Peach kollar på kartan. Ja. Så mycket. Ja. Vad ska Peach köpa? Vad ska hon köpa dice? Egentligen? Ja, Gesson ska gå till den där stjärnan där framme med en triple dice nästa turn. Ah. Oh, banken. Och slipper han betala skatt, självklart. Vänta, varför blir Peach ledsen när hon... För att inte fanns några coins i banken. Ja, men hon slipper betala skatt. Hon ser inte det så. Hon är ju redan skitrik. Är inte Peach så... Oh, vänta, miljonär. Luck. Chance time. Vill du ha chance time nu? Det finns inte så mycket, alltså... Eller jag antar att du kan ta... Jag tror att... Alltså, du har inte så mycket att vinna på chance time. Nej, det är typ sant. Men du kan väl göra det om du vill? Nej, alltså, jag förlorar inte på det. Om ni inte är coins. Nej, jag kan dock förlora på det. Om ni tar coins på mig, då förlorar jag. Vänta, borde jag göra det här? Du kan kolla om det är någon du kan sabba för. Jag kan ju sabba det för dig, Linkus. Nej. Det kan du väl inte? Det kan jag ju. Nej. Jag är förbi där. Eller jo, det kan du faktiskt. Nej. Jo. Du vet. Eller vänta, han har skeleton key. Ja, jag skulle jaha. Bara... Jag vet redan där, men... Ja, men det är lika bra att tvinga honom att använda den. Ja, i och för sig. Ja. Eller jag tror att det är smart att inte göra det.
för så här item bonus stars och sånt där. Tack så mycket, Adrian. Ja, jo, jag antar det. Och så, och så är det kortare och så slipper han gå förbi optimalträdet. Du skulle inte ha gjort det där. Nej, det borde jag nog. Tack, men, Adrian. Ta bara dåliga beslut. Ja, men det är så, ibland måste man ta lite dåliga ibland beslut. Ibland måste man ta dåliga. Så man förlorar det här spelet. Det här spelet handlar så mycket om att ta bra beslut. Ja, men alltså, han kommer vinna ändå, så att... Det... Nej, det kommer jag inte. Du ser vem som var mest stjärna. Adrian, har du spelat Mario Party? Ja, men jag ser ju det. Han har ju Golden Pipe. Allt hände mellan turn 16 och 20. Ja, hur? Det är då, jag är så förbluffad av Adrians helt fel inställning okay, till Mario kom Party. Igen. Kom igen, plunderchest. Nej, så du köpte ju inget. Oh, Jesus! Oh my god! Eller vad är det? Är det warp? Det är warplock fast du får välja vilken du ställer dig till. Det är ju lite... Gesson dör. Ja. Kan ni nämna en kamrat? Josef Stalin. Ja, det är... Han kan vara en... Nej, jag gillar inte Snow World. Hur många vänskap är förstörs? Vänta, vad gör man här? Ja, oh, just det. Man ska spela. Det här jag var jättebra på. Kan alla försöka en test? Nej. Jo. Jag är redo. Okej då. Ja, men jag vill köra en. Tryck över den. Tryck F. Jag har tryckt. Jaha. Hur gjorde jag det här? Jag kommer inte ihåg. Vad sjukt du är, Adrian. Ja, men jag hade en skitbra strat, men jag glömt den. Ja, det där är ju rätt strat. Använd du tröjan, eller? Nu kör vi. Ja, jag använder tröjan. Jag ska testa om tröjan också. Är det bara strat? Ja, det är ju mycket bättre. Det är sant. Hey, what? Det är ju... Alltså, hur kommer ni på de här stratsen? Alltså, du vet väl att de som gör det här professionellt använder täcke. Jag skojar. Nej, jag har sett det på YouTube. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Vad tror jag? Jag har ju det. Och shit, han kan slå det. Oj. Det där är tröjan, strat. Let's go. Jag fick dem ett nytt rekord. Ja. Oh. Congrats. Hur säger man? Kolla, då säger jag sådär. Yes. Det är easy. Wow. Du. Nice. Hemskt. Vad händer? Vad vill du landa på? Congrats. Han behöver undvika bra avslut. Ja, okej. Det makes sense. Smart val. Okej, Vix. Du måste ta från rätt hand. Ja, Adrian. Men nej, vänta, vänta. Gesson kan få en stjärna denna turnen. Åh, oh, det är sant. Fast länge, du kan ju sno och du måste gå förbi banken. Ja, men alltså, Gesson kan få en stjärna denna turnen. Vi kommer ha lika många stjärnor i så fall. Linkus kan sno en stjärna av dig. Nej, jag kommer inte sno av dig. Ja, just det, vänta. Alltså, det här är ju lite svårt. Ja, jag skulle ta tagit Gesson.
No shit. No shit. Nej, alltså nej, jag tycker Gerson är det smarta valet där. Eftersom han kommer ändå få en stjärna annars av... Ja, du kommer stjärna en stjärna. Jag tycker Linkus är farligare för att han både har Golden Pipe och det där itemet och kan ja, snå en stjärna. Ja, men tänk på att om Gerson använder Triple Die så är han ganska nära Plunderchest som kan ta inte de här itemen från mig. Nej, jag kommer inte alls vara nära för jag måste cirkulera runt en gång så jag kommer vara rätt långt ifrån där. Ja, det är lite typ... Ja, jag rätt tror det är smartast. Oh. Ah, nej, det skojar ju. Nej. Har jag hoppats minst. Nu skrev någon här. Vem är Rasputin? Rasputin. Han var en hobo-magiker. Det kanske han var. Det är min favorittyp av magiker. Som bodde hos den ryska tsaren under ryska revolutionen. Och han var en ganska stor del i hur tsaren förlorade sitt förtroende. Oh! Det var precis. Jag menar, ingen annan skulle kunna ta den. Eller jag skulle kunna teleportera mig dit, men varför skulle jag vilja göra det nu? Ja, precis. Vix, du borde inte ta pengar från mig. Nu kommer jag ta stjärnan för dig. Det är ju sant. Jag skulle verkligen inte gjort det oavsett. Ja, den där, den där får ju Gerson. Nej, jag har ingen key. Eller pengar. Nej, det är sant. Jag såg först inte vars key som var oss. Stabilt. Ett. Ja, det kan ju nej, bli... det där får du faktiskt inte göra. Nej, det är olagligt. Ja, det kan nog bli en golden pipe. Vi kör utan golden pipes nu. Nej. Du måste betala banken. Det var inte så bra. Himla kapitalism. Master Space? Nej. Länkus, du kan ta varplockad och byta plats med mig. Ska vi gå framåt här? Det är bara kötta. Nästan banken. Men nästan skjuter ingen tare som man säger. Ja. Så är det. Jag gillar inte det där för det makar inte ens sens. Nej, jag skjuter ingen tare. Alltså det makar inte sens. Nej, jag skjuter ingen. Men Mika, när jag skjuter ingen hare, sens då? Ja. Vadå? Men vad menar man ens med hare? Att om du skjuter nära haren så... Men du skjuter nära haren så träffar du inte haren. Och då kan du inte äta den. För en hare är ju ett djur som du jagar. Åh, nej. Nice. Två. Nej, jag gick fel! Oh my god, nej! Det var den största choken jag någonsin sett. Ja. Eller nej, det var när jag... Alltså, jag menar, det enda jag... Åh nej, jag fick inte 3 coins. Ja. Eller det skulle dock betala min skatt. Min skatt. Ja, jo. Skattåterbäring. Eller någonting, jag vet inte hur skatt fungerar. Nej, inte jag heller. Jag har aldrig behövt betala skatt. Vilket du är vuxen. Hur funkar skatt? Jag kan inte ge oss alla en lektion i hur man... Hur man skattar. Fixar skatt. Jag tror alla tittare vill ha det alltså. Ja, alla dina vuxna tittare. Alla har gått under pipe nästan. Ja. Vänta, hamnar på Vows? Jag vet inte. Oof. Du har inte planerat. Så länge det inte blir revolution. Kan du säga ett ord på ryska? Ja, det blir revolution. Kan du säga... Ja, ni är ett privet.
Give half of. Och sån här red dog. Vi vet det väl. That is fine. Jag tar det hej. Ja, men inte. Ja, det. Och sen jag är väl da. Da. Kolla, jag kan hela ryska språket. Ja. Vart ska han gå? Jag bara säger det. Geson kommer ju för så... Eller vad? Nej, det var inget. Okej. Ja, du ska försöka ta stjärnan. Oh, för det är dubbel minigame, ja. Det är dubbel minigame. Det är dubbelt så mycket coins nästa turn, eller? Ska vi köra Isolde Piper nu då, eller? Varsågod. Ja, det kan du göra. Nej, det... Alltså, jag skulle kunna okay, ta en Viggs, lucky face. Viggs, om du vinner detta meningen, använd Golden Piper då. Eller, nej, det gör inget. Så länge inte G som vinner. För om G som vinner så kan han ta stjärnan utan Golden Piper. Jag ska se. För att han... Alltså han har en double dice och om han vinner minigamet som är double coin så har han råd. Jag tror att de fattar situationen. Jag behöver ju bara förklara. Kom igen, 20 coins. Item bag. Nej. 15, det är bra. Nej, riggat. Ja. Kan ni säga 10 på Luigi! Tyska? Det kan jag, men jag orkar inte. Leo, 1, 2, 3, 4, 5... Ja. Fünf eller vad heter det, jag vet inte. Nej, jag har ingen aning, jag går inte tyska. Sept, sieben, acht, neun. Båda får ju... Just det. Båda har ju basically en stjärna. Eller Viggs har jag måste garanterat. Vinna ett minigame. Ja, Viggs har en garanterat. Jag måste... Ja, just det. Ja. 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 Jag är ändå säker på vad jag har. Nu börjar det bli intressant. Nej. Vad är det skoj? Här vill typ alla vinna. Ja, vi vill alla. Vi tar. Ah, shit. Title toss. Kom igen guys, vi vinner det här. Jajamän. Ja, om G som vinner så får han. Ja, man får ju köra någon om. Åh, oh, vänta. Vi vill inte vinna va. Alltså det här går ändå inte vinna så. Alltså ja, det är sant. Okej. Okay. Hoppa ner. Alltså, du vet, jag skulle inte klara det där även om jag försökt. Nej. Kan du 10 länder i Afrika? Tanzania. Etiopien. Egypten. Sydafrika. Nigeria. Ja. Jag ska bestå. Jag kan mer. Niger. Marocko, Niger, Algeriet, Libyen, Guinea-Bissau, Somalia, Senegal, Gambia, Luigi, Mauritanien. Ja, alltså varför lyfter man ens på Sovjetunionen? Kina. Jag vet inte. Kina. Kina. Chile. Wow. Chile. Mexiko. Japan. Jag har A i geografi. Ja. Det blir ändå ett ganska jämnt slut, känns som.
Ja, alltså det känns ju så, men det kan också bli så här att någon ja, får tre stjärnor. Ja, men alltså alla har ju en säker två stjärnor. Så länge, ja. Alltså jag har ju inte en säker, men om jag inte får ett coin på fem rundor så... Viggs! Vad är det för något? Vad gör jag nu? Är det chance time? Det är chance time. Var... Alltså om jag tappar en stjärna, då lever jag. Nej. Alltså, var... det är inte så mycket han kan vinna på det här, men... Oh. Nej! Om det är lika bra... Så länge jag inte är inblandad. Jo, ta inte mig. Jag vill inte ha något med det här att göra. Åh, oh, nej. Yes! Kom igen, mig. Ah. Nej, du spelar längre. Det där var så himla... Varför blev det där det mest optimala han kunde få? Jag vet inte. Alltså, GS har haft så otur i det här gamet. Viggs, har du haft något... Laddade du ner något fusk? Alltså, det här är otroligt. Ja, faktiskt. Att han gick in på chance time och fick precis det mest optimala för honom. Sådär man gör så. Wow. Och så har han ju den, alltså... Ja, du kan ha vunnit spelet, eller alltså... Matchen här. Ja. Ja, där fick Viggs ännu en stjärna nästa turn. Nej. Du... Adrian kan eller, använda den. Adrian, du borde använda den här nu, annars får Viggs en till stjärna nästa turn. Ska jag använda pipen? Ja! Ja. För annars har Viggs basically vunnit det. Okej. Så nu blir det mer equal. Let's som, go! Det gillar väl Sovjetunionen? Ja då. Att alla ska... Det är klart. Det är ju mysigt. Så. Jajamän, you got a star! Alltså, det här är så jämnt. Fast han har ju en golden pipe. Håll käften, Adrian! Du kan bara hålla klappen! Ja, men det är ju jämnt! Jag vill inte höra någonting. Eller ja, förutom du då, men... Vänta, fem? Skojar ja. Han? Fem. Himla kapitalist. Nu kör golden pipe. Jag har riktigt fått flest stjärnor av alla här. Det här gamet. Har du det? Ja. Jag har fått tre stjärnor. Vet du vad? Det här kan vara ett ganska weird. Du kanske ska byta plats med någon. Jo, det är det jag tänkt. Jag tänker byta plats med dig. För oj. Då skippar jag att betala banken. Oh, fair enough. Och, ja, och då kommer jag också... Då är jag också närmast stjärnan på långa vägar. Eller nej. Eller Adrian är hack i häl, men... Ja. Mario! Mario time. Ja, då får jag gå till banken igen. Ja, du får betala ännu mer skatt. Eller så får jag pengar från banken. Ja, om du landar rätt. Ja, eller om jag fixar hacksen så att... Ja, ja. Eller, ja, jag ska ha tur. Eller så vinner jag bara det här minigamet. Så har ja, jag det är inte själv. Så svårt. Nej. Coney Island, easy peasy. Den här har jag... Eller jag ska se om jag... Innan jag säger något. Nej, den här oh, känns nej! Eller inte den här jättelagt. Hallå, den som kommer först i skuggan. Man får inte knuffa bort dem. Det ska går det inte ens i... Det ska vara så här i kvar. Nej, jag... Fucking... Vad är skuggorna? Va? Det var en skugga där! Ja. Det var frågor. Shit då. Aha. Kom igen ner med dig. Så är det. Va? Vänta, vinner jag högst va?
Men vänta, ni båda hade lik... Vänta, varför blev den där glassen just mycket mindre? Jag vet inte. Sjung den ryska nation. För kamraten. Alltså. Jag kan inte den ryska nationalåten. Nej, jag eller jag kan, alltså, jo, jag kan ju, men jag kan ju inte lyricsen. Putin, Putin, Putin. Nej, jag vet inte. Smart val. Ja, det är väldigt smart. Ja, det ser väldigt bra ut för Viggs just nu. Än så länge, vet jag. Ja, jo, det är fortfarande ett tag kvar. Allt kan hända. Precis. Allt kan vända. Ja. När jag får två såna här secret stars eller... Ja, sån hidden block. Ja. Det skulle varit helt underbart. Ja, eller hur? Det är typ första runda med Viggs som jag kör när han inte har massa pengar. Ja, Viggs brukar alltid ha jättemycket pengar. Ja. Han typ slösar alla pengar på items. För det ja. Finns ju tre affärer. Uh-oh. Ja. Alltså om man förlorar en stjärna nu, då är det lite så här. Ja. Då är det... Då börjar man tycka synd. Ja. Nej, man har redan börjat tycka synd. Receive 100 stars. Okay. Ja, han har inte ens 20. Ja, men det var ändå... Jag förtjänar inte det här. Alltså... I don't deserve this. Vänta, är det banken? Nej, nej det var inte den här banken. Det kanske blir Bowser, ja. Vänta, det blir Duel och sen Bowser. Oh, vänta, ja, Gessan hade inga coins. Jaha, nice, okej, okay, ja, då blir det tappa en stjärna. Lottis. Ja, tack. Ingen revolution, snälla. Okej, okay, wow. Mm. Åh. Oh. Den svider lite. Tänk dig, jag har haft tre stjärnor nu. Jag har haft tre stjärnor nu. Ja, men det, alltså, det är ändå... Jag tror på comebacken ändå. Du klarar i alla fall comebacken förra gången. Ja. Det mest optimala nu är om jag slår en typ... Om du ger mig en stjärna typ. Nej, men om jag slår en 9 eller en 10 här. Så då kommer jag bli glad alltså. 1. Nej, jag hatar spelet. Vänta, vad hade han då? Happening? Nej, happening så skulle jag kunna slått till stjärnan. Okej. Okay. Oh. Nej, alltså jag tänker, alltså jag har ju en gratis stjärna nu, men jag vill ju ändå ta chansen att kunna få den utan att använda Golden Pipen. Ja, nu kör vi. Ja. Ja, det här är bra. Nej. Ja, vi kör väl Stratton då. Men hallå, jag trycker ju! Jag trycker! Ja, men jag trycker samtidigt. Men varför gör du det? Ja, för då kan den komma ingen vart. Ja. Det var inte oschysst. Han är alla kvar. Ja, alltså, Viggs, jag kan inte det här minigamet överhuvudtaget. Ja. Alla är inte på alla minigames. Nej, jag är... Kolla, Gesson, jag har carrot två gånger. Va? Mm. Ja, Gesson, jag har carrot två gånger nu, alltså. Nej, jag kommer inte kommentera. Nej. Ja, nu är det faktiskt skyldig med en stjärna.
Nej. Då kan jag ta dem. Nej, för att det är skyldigt ni gick fel då. Eller jo, du, om jag håller på... Adrian, du förtjänar inte ens tillfredsställelsen av ett svar. Nej, jag hade åt andra hållet, okej. Okay. Ja. Annars skulle jag ha använt Golden Pipen på direkten. Ska man sätta dem till... Eller... Nej, nu kommer jag använda dem. Det där är lite yikes. Ja, perfekt. Kan han landa på banken då, eller? Eller, jag tänkte först... Eller, ja, kanske. Mario time. Mario. Nummer 7. Så jag måste göra. Om du slår en 3 nästa gång så blir det chance time. Ja, det är som från. Eller om du får en custom dice här. Oh. Det är så bra upp längst ut. Ja, om du får det är jag inte. Du gjorde det förr. Du fick ju det sist. Ja, du gjorde det. Oh my god! Snyggt. Alltså, jag fattar inte timing för det här, men du är, det är ju... ju... Alltså, jag har gått... Eller jag går för kick 2. Det är det. Det är det. Ja, ja just det. Verkligen. Ouija time. Det är ju momentum. Eller är det inte ens? Eller jo, typ momento. Bro momento. Bro momento. Vänta, hamnar du på banken? Oh, i så fall, då är det så här. Giga profit. Giga Chad brain. Ja, då blir jag då är det Giga Chad move. Nej, vänta, du hamnar på bank. Jo. Gör jag det? Nej. Nej, jag har inte råd, jag har inte råd, jag har inte råd. Vänta, Viggs får ju den. Viggs får den. Ja, Viggs har vunnit här. Nej, allt kommer avgöras på den här chance timen. Ja, ah, jo, ni måste ta stjärnor på Viggs, från Viggs på något sätt, för annars är vi alla körda. Alltså, jag kan inte tajma tjänstajmen, så alltså... Nej, för... inte jag heller. Jag har haft den en gång och jag goofade enormt. Mm. Nej, jag går till mig förbi banken, Viggs. Men du hade hamnat på banken om inte stjärnan... Inte stjärnan var där! Ja. Ja, oh. Då fattar jag. Det Viggs kommer göra nu är freaking ta stjärnan, gå till banken, få 32 coins. Om han vinner minigamet så... Nej, ja, det är nästan... Oh my god, det är... Alltså, det är ju legit bara tur. Jag tror bara chance time kan... Alltså, hindra mig. Kör vi Mario Bros. Ja, okej. Okay. Mario Brothers. Men jag tänker inte, vet du, jag tänker inte throwa, för jag behöver coinsen också. Ja, alla behöver coinsen. Ja, just det också, där är... Det enda sättet som Viggs förlorar ändå är på chance time, så... Vad... Jag vill bara ha... Jag vill bara ha, vet du, ha pengar. Också kan, om han får för mycket pengar så kan han stjäla en stjärna. Nej, jag tror inte han. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt. Oh, nej! The Mario Brothers. With the Mario Brothers. Flamin's a game, we're not... Oh, snyggt! Oh my god! Ah, oh, det där var planerat. Ja, ja. Oh my god, Småland gang, det är Småland gang. Let's go Småland. Småland. Småland ska bli ett rike igen. Make Småland great again. Make. Ja, det är faktiskt med honom där. Ja, eller? Ja, nu ser jag fram emot tjänsten med henne. Den sin... Det är 10 till banken. Ja, nej, det är faktiskt 8. Ta 8, ta 8. Ja, säkert. Jag räknar det. Ska jag trycka fel? Ja, gör det. Okej, okay, så tar jag 1. Nej, vad skojar.
en 2. Ja, nu blir det spännande. Det var... Hur rad den kommer in på chanstagen? Alltså, troligtvis kommer jag missa stjärnan. Ja, troligtvis kommer du vara så här, ge coins eller ta vigs. Eller också får du ändå ganska mycket coins. Så. Eller så kan jag få en extra stjärna. Nej. Ja, tänk så är det så här, ta mina stjärnor och ge dem till vigs. Då är det bara game over. Varför har stjärnan gått liksom i samma led? Alltså, Vigsplats kan ju ta den en gång till nu. Nej, den kan inte. Nej. Eller? Men du kan ta den här den. Ja, jag kan. Du kan ta den nästa turn. Just det. Lucky! Vad tur. Lucky time. Item bag. Chomp. Åh, nej. Okej, vad är det jag behöver? En, ett, tre, va? En, två, tre. Fyra. Kolla. Nej. Det är tre. En, fyra. Tre. Grinden och räknas som är ute. Ja, det gör det inte. Alltså, om du misskrikar nu, då blir det... Tyck. Okej, unlock. Hej då, Skeleton Key. Jag kommer missa. Alltså, går för den i mitten på direkt? Eller går den i mitten först? Ja, fan. Tänk att jag blir ditt med Adrian Keys. Du får ta det, take your time. Yeah. Alltså, allt förutom Peter. Det är den som är efter. Vilken är efter? Efter 30. Okej. Okay. Det är 2-30. Okay. Det är 2-30. Oh my god, samma igen! Oh my god, ja. Ja, grattis Viggs. Vadå grattis? Nej, vänta, just det, Viggs kan inte köra. Men han vinner. Men jag tror Adrian har en chans att hamna på en till chance time. Jo, det kan han. Jag vet, det är sant. Vad kan jag göra? Du kan typ inte göra någonting. Du kan försöka slå högt för att komma till shoppen. Köpa ett item och använda det. Nice. Köpa goldpipe och använda det. Ta från Adrian, han har... Ja, vi har någon frit nu. Adrian, han har mer coins. Du tar från Viggs. Ja. Jag har ju mer coins, men... Ja. Jag vill att Adrian ska få en stjärna. Han är our only hope. Ja. Ska du streama hela natten, fråga Sovjetunionen? Ja, det är klart. Det här är väl sista gamet, antar jag. Ja, jag orkar inte köra med efter. Optimalt ändå. Det är nu jag får en golden pipe. Jag kan det. Tack, hur bra. Det var ingen värld. Jag kan väl använda triple die nästa gång. Bara för att komma långt eller något. Eller, det beror på vad stjärnan är dock. För om jag måste betala... Annars är det ju inte så smart att betala på banken. Vi får se vad som händer nästa turn. Ja. Vänta, är det sista turn efter det här? Ja. Okej. Det är inget jag behöver throwa nu, va? Adrian, lämna inga smulor. Nej. Ja, man behöver väl inte... Jag behöver inte throwa för Viggs, va? Nej. Okay, ska vi starta? Ja, klart. Jag vill inte göra bort all min energi. Har du kanten? Vänta.
Nej! Och en liten smula. En bit. Ja, vi goofade nästan enormt i slutet för att, vad heter det, vi typ tog, vi åt samma saker så vi typ åkte in i varandra. Ja, men nu kan du få en stjärna, Adrian. Kan jag? Om du slår tillräckligt högt. Ooh. Ja, om du, och sen så om du slår perfekt, då får du chance time också. Ja. Och då får du en andra chans för att ta vikstjärnor. Ja, så får jag en till chans och sätter den, faktiskt. Nej, du skoj. Vänta, men jag... Fan. Nej, vänta. Det där är skitbra. Han landar på Bowser. Det här är optimalt. Vänta, var det Linkus? Nej, just det, han har gått förbi där. Okay. Nej. Jag är långt bort. Ni stal från varandra. Varför mär sig också? Ja, ibland gör jag det. Jag vet inte ens varför. Jag tror jag ändå gick plus där, för jag tror jag tog mer från honom. Ja, du tog mer. Ja. Får vi se vad som händer. Alltså... Fast jag har ändå förlorat en stjärna, så det kommer nog inte ända igen. Kommer jag lose a star? Nej. Vad betyder det? Hoppas det inte blir samma. Hur mycket coins tar han på den om man förlorar? Jag vet inte. Vad är det här? Han tar bara 10 coins. Ska man inte bli tagen Man kan ramla av kanten! Oh. Ja. Jag trodde inte det gick, för jag har aldrig kört den här innan. Jag tror jag aldrig haft ett Bowser minigame. Det här är legit läskigt. Oh my god, det här är... Dör man av elden då? Troligtvis. Nej, det gör man inte. Oh shit! Okej. Okay. Min bror dog just. Rakt framför mina ögon. Jag saknar dig. Ja, jag saknar bara... Nej, jag... Och nej, min flickvän dog. Ah shit. Kom igen, nu är det... Oh my god! Ja, kolla Daisy och Luigi. Det perfekta paret. Ja. Oh. Wow. Åh nej, 10 coins. Det blev ingenting. Nej, det gjorde ingenting sista turn. Skulle du inte använda itemet? Men då, alltså, det är väl bättre om Adrian för att försöka få... Eller alltså, det hjälper ju inte GES och något, men... Nej. Vänta, du har 1, 2, 3, 4, jo, 5, 6... Jo, du borde 6, nog använda chompkalet här. 7, 8... Okej, okay, Det förändrar inte oddsen att han får chance time. Ja, men du... Det är bara bättre att använda. Ja, du kan få en extra. Kom igen, hamna nära mig. Så är inte nära Link. Jag har triple die, så... Det var precis den jag köpte, det här jag köpte för. Inte vänster. Bra. Japp, då blir det ingen stjärna för mig. Drops closed. Kom igen. Vad behöver du nu då? Jag vet inte. Hur mycket förtjänar du? Typ 9 eller någonting. Alltså, du borde slått bättre. Ja, precis, din shitter. Ja, du fick inte ett sånt. Ja, jag antar att Linkus har en teoretisk chans att vinna. Jo, Linkus har en chans om man... Vänta, kan du få stjärnan härifrån? Nej. Den är 35 watt. Alltså, borde jag använda itemet? Jag går förbi banken dock då. Jag går förbi banken. Men alltså, jag kommer fortfarande ha mera coins än... Du har ju den coin. Ja. Jag behöver ett bonusminingen för att vinna det, eller kanske... Nej, det blir inte något bonus, va? Eller blir det? Jag vet inte. Yes, och när det är double coins, den sista. Är det inte olika vad det är? Eller jag vet. Jag tror inte att det är double. Nej, det är inte double.
men då, ja, då kanske jag får bonusstaren också för items. Nästa item. Ja. Come on. Jag kommer ihåg den här numret i mitt huvud. 19. Ja, just det, shoppen är closed. Jag tänkte köpa ett item bara för att få upp shop-saken. Mm-hmm. Ja. Lucky blå, space. Ja. Nej, nej, du kan inte. Nej, det blir bara... Ja, du gick ändå profit här. Ja. Alltså... Okej, okay, vi... Ja. Okej, okay, kan inte få. Det här spelar ju egentligen ingen roll. Nej. Men... nu gäller det att... Do not play. Jo, det tänker jag. Jo, det är det jag gör just nu. Alltså, jag är dålig på att använda handflat. Det börjar ju bränna lite. Men man måste ju vinna, liksom. Yes. Så, ja. Bra, bra. Ja, det... Ja, jag har ett stort hål i handen nu. Jag hellre att man tappar... Ja, alltså... Ja, man gör ju allt för att vinna. Alltså... Vem bryr sig om jag har hellre mina ben synliga än att förlora för det där minuten. Ja. Tänk så får jag den bara för att jag använder den där. Luigi? Nej. Jag. Vad var du ens bonus på? Ja, då vann Wings. Jo. Vad var du bonus på? Items. Jaha. Jo, det var ju... Event, Mario. Nej. Peach också. Och Mario. Wow. Då kom jag sist, tror jag. Eller? Nej, vänta. Nej, jag tror jag kom före... Eller vänta, hur många... Hur många stjärnor hade GS? Han hade väl en? Ja, jo, okej. För jag hade mer coins än hade han. Jag tror jag kom sist varje gång förutom när jag vann. Ja, och jag kom tvåa båda gångerna. Det här är helt sanslöst. Det här har typ varit... Det har typ hänt mig typ varje gång vi spelat. Jag tror jag har fått alla placeringar. Alltså då vi spelar. Jo, jag har också fått. Jo, det har nog jag också fått. Men... Eller jag vet inte, jag har kommit tvåa. Ja, just det. Nu ser jag... You collected more coins, japp, det visste jag. Synd att det inte var Horrorland, så jag kunde använda mig av 150 coins. Ser du, jag samlade flest stjärnor tillsammans med Vix. Ja, det är... Det gjorde du. Vänta, blev du av med två? Ja, på bow... Ja, just det, också. Vänta, vann jag mest minigame också? Ja, två coins mer än Vix. Fast antingen är det placeringen som har större betydelse. Viggs, tyst. Jag gick mest... Alltså, jag hade mest på de flesta här, men det var bara att de valde de som inte jag hade mest på. Och de fick också mest åtsteg. Jag skulle ha vunnit Unlucky Walk, Lovis. Ja, Linkus, du hade ju typ... Ja, mest fotsteg. Ja, det var typ det. Ja, men... Ja, fem. Ej, massa coins. Yeah. Jaha. Tack så mycket för att ni kollade på det här avsnittet. Nästa gång blir det den sista boarden, va? Ja, Orland. Yeah. Och vad läskigt. Det ska bli spökligt. Ja, vi får se om det blir tar eller Linkus då. Ja. Bye. Känns han med vårt snitt.